Nu vi kan sätta igång fläkten här också. Jag har bara druckit lättöl till personen. Nils Oskar hade de inte. Vilket sätt är det? Det blir lite lättare för mig att gå i den här. Och sen måste jag göra någonting. Någon som har en sax nästan. Har vi en planet fylld av mänsklighet? Hela mitt liv har jag försökt att fråga och få ett